Jag har alltid vetat att jag ville bli författare sedan jag var barn, liksom. Och alltid haft det som typ det enda jag har sagt att jag ska göra och bara varit inställd på det, tror jag. För att, jag vet inte varför. För det verkade vara ett så soft liv, typ. Alltså, när jag började läsa, att jag alltid varit en jag tänker nästan att jag är en läsare mer än vad jag är en skrivare. Så det är nog så jag kom in i det, typ, att jag var verkligen en läsare sen jag var barn, liksom, och läst jättemycket. Och sen så när jag gick i högstadiet och jag började läsa beatnik-litteratur och sådär och läste många författare som skrev om att vara författare på något sätt, eller där att vara författare innebar ett visst slags liv, så tror jag också typ att författare blev också en symbol för den friheten, typ. Att inte vara barn, liksom, att ha agens, att få göra vad man vill och ta sig dit man vill och sådär. Så då var det framför allt så, men de som man kommer i kontakt med den åldern, så Jack Kerouac och Bukowski såklart, och William S. Burroughs och Allen Ginsberg, Hemingway. Så jag läste liksom alla de männen som skrev om att skriva, och så var jag... Och jag tänker också att det säger så mycket om vad litteraturen är, för jag identifierade mig väldigt, väldigt mycket med de männen. Fast att jag var 13 år och inte hade några vänner och var en nörd tönt som satt i bibblan och läste, liksom. Men det var ändå någonting... Alltså jag tror att för mig så handlar att vara författare handlar jättemycket om längtan, typ. Och jag tror att där så blev... Alltså längtan blev så fysisk, typ, eller det var så... Livsstilen kostar lojaliteten. Framgången kostar intimiteten. Arbetet kostar integriteten. Och baby kostar bips. Min pappa hade faktiskt en bokaffär när jag växte upp. Så jag är liksom väldigt uppväxt med böcker på ett väldigt materiellt sätt. Alltså runt ett antikvariat hade han. Så när det var pappas helg så åkte vi bara runt på loppmarknader i Sverige och köpte... böcker, liksom, som han sen sålde först hemma och sen i en butik som han hade i Malmö. Och min mamma är i grunden folkmusiker. Så hon har, alltså det är inte litterärt på samma sätt, men mycket så berättelse. Alltså att man sjunger berättelser, eller att man liksom, mycket av folkmusik är ju verkligen storytelling, liksom. Så det har också varit mycket berättande på något sätt, liksom. Jag tror att jag bestämde mig. Alltså jag tror typ så här. Jag har alltid skrivit så mycket, så det har varit enkelt. För jag har tänkt så här, man är författare om man skriver, typ. Så har jag tänkt. Alltså typ så materiellt, typ. Gör man det så är man det. Typ som att träna eller typ gå till gymmet. Man är hälsosam om man går dit bara. Och sen så när jag började på... och så bloggade jag mycket och så där. Men tror att jag under lång tid inte tyckte det var en del av mitt skrivande, utan det var alltså jag hade en sån ganska patriarkal syn, vill jag säga, på text, typ, där jag var så, jag skrev jättemycket dagbok och bloggade jättemycket och skrev mycket mejl till många vänner, men det var liksom inte det riktiga skrivandet. Det var så, det är så feminina, privata, liksom, ja, inte det riktiga skrivandet. Och sen så hade jag det här andra då, som jag gick och när jag gick på skrivarskola i Sverige, att jag, det som jag sökte in på där och som hela tiden skulle vara romanen eller diktboken eller så att jag tror att egentligen när jag kom in och började liksom studera kreativt skrivande, då var jag nog så här, ja, men nu är jag författare. Marita hade tagit min hand med de uppskrapade knogarna efter att jag hade boxat porten och tvingat mig att sitta kvar när jag ville resa mig. Se på mig, sa hon. Lyssna. Du behöver inte gå på knä. Du behöver inte vara en hund. Jag förstod orden var för sig, men kunde inte få tillgång till helheten. Visst, vid vissa tillfällen hade jag gjort tafatta försök att köpslå med min hundighet. Lekt med tanken att dra en gräns. Men varje gång den överskreds landade jag i att det var bättre att vara hund än ingen. Jag tror att typ så första gången jag verkligen... Jag hade som en sån barndomsdröm länge, att jag var typ som jag vill skriva, att jag vill författare.
Och sen så när jag läste Klockan klämtar för dig, alltså för whom the bell tolls, då tror jag att jag var 20 typ. Och då vet jag att det verkligen var, att det kändes som att skrivandet var ett tvång typ. Alltså det var som att den, alltså igen, för att jag tänker att jag kommer till att skriva genom att läsa. Så det var som att den läsupplevelsen var så, drabbade mig så att det var som att, alltså jag verkligen förstod att skrivandet, ja, det är mitt tvång och det är det som kommer vara livet på något sätt. När jag hade gått klart på Biskops Arne så hade jag skrivit en roman som hette Lyckliga dagar. Jag bara skickade till ett förlag, som är mitt nuvarande förlag, för att jag var så övertygad om att de skulle ta den. Jag var så, den är, alltså det här är en helt otrolig bok. Jag kan inte skicka den till massa olika förlag, för att då kommer det bli bråk. Och jag hade träffat min förläggare på ett studiebesök. Och han var väl, vi kom studiebesök på förlaget i Sverige. Och han var så väldigt arrogant, och så tänkte jag, han ska jag ha som förläggare typ. Och så skickade jag den till honom då, till det förlaget, och så blev jag refuserad. Och det var liksom helt, alltså vet när de på art school kan det vara så, du vet, man får jättemycket nej och sånt. Och jag var så, ja, de här nollorna kommer få en massa nej, men jag kommer inte få det. Så det var liksom verkligen, när jag då blev refuserad så var det verkligen, alltså det var svårt för mitt ego liksom. Och jag hade inte alls någon plan för att bli refuserad. Och då blev det som att det var så, som en patetisk tv-serie. Typ så, jag jobbade på en hamburgerrestaurang. Jag fick sparken från den. Jag förlorade min lägenhet. Jag typ drack alldeles för mycket. Jag var tvungen att flytta tillbaka ner till Malmö. Flyttade in hos min mamma. Började med bikramyoga. Gjorde bikramyoga varje dag i 30 dagar. Och sen åkte jag till Thailand. För då hade jag gjort ett jobb som jag fick 10 000 kronor för. Och jag var så, 10 000 kronor är skitmycket pengar. Det är inte alls mycket pengar, men jag trodde att jag kunde vara i Thailand en månad på det. Så åkte jag till Thailand för jag skulle då omarbeta den här Lyckliga dagar. För jag hade fått liksom en ganska lång läsning av romanen. Och så första veckan så gick min dator sönder av luftfuktigheten. Och sen så andra veckan så gick min telefon sönder. Och jag var så jävla deprimerad, alltså verkligen kliniskt deprimerad, hade inga pengar. Så jag bara satt i en lägenhet i Bangkok och det var typ 45 grader ute. Jag hade inte råd att ta taxi någonstans. Bara satt där i 2 veckor. Och sen kom jag hem. Och så berättade jag det här för en vän. Och så var han så, skriv det här i din roman. Så jag tänkte, nej. För då hade jag den där idén som jag sa innan om typ att bloggen eller mitt liv eller typ min erfarenhet eller det som var, kom så enkelt för mig. Det var inte det riktiga skrivandet liksom. Utan det riktiga skrivandet var då det här andra liksom. Men då så tyckte jag, nej men det är inte den riktiga litteraturen. Men så blev jag jätteförälskad i en kille den sommaren. Och det här var då 2 år efter att jag hade slutat på Biskops Arne. Och så tänkte jag, och så ville han inte, alltså han var inte förälskad i mig tillbaka. Vilket jag tyckte var också helt, precis var helt sjuk. Och så var jag så, vad kan jag göra? Jag kan skriva. Så då skrev jag en novell om honom till en tidning. Och det är inte, killar gillar inte att bli raggade på det sättet. Eller det var liksom inte bra. Alltså jag tänkte så, igen, alla männen gör det här. Och det, men det, han blir arg. Men det var liksom ingången då till den här romanen som blev min debut. Och då skrev jag den liksom mer eller mindre på en sommar bara. Och så blev den antagen då, precis efter att sommaren var slut. Så 3 år efter då att jag hade gått på skrivarskolan så blev jag utgiven. Hade inte Baby tvingat mig ner på alla 4 så hade fula delen av Hornsgatan gjort det. Eller mitt namn som jag inte tyckte passade. Dessa tunna, rika kvinnor var också hundar. Vad duktigt, de hade lärt sig stå på 2 ben. Men det gjorde de inte till mindre hundar. Det gjorde de bara till cirkushundar. Alltså jag tror att att det fanns liksom någonting som jag tror plågar många, alltså jag har också undervisat i kreativt skrivande och jag märker hos många av mina kvinnliga studenter att det liksom är, och då menar jag inte berättelsen om ens eget liv, jag menar inte autofiktionen då ens liksom, utan mer att det som ligger en nära eller det som verkligen engagerar en eller det man känner att man kan eller det man känner att man undrar, alltså det som kommer, alltså enkelt i en mening till en är inte bra nog eller det är inte fint nog typ.
Alltså att bara få, varandet är liksom, skulle inte kunna vara litteraturen liksom, utan det måste förställas på något sätt för att, ja, jag vet inte. Ja, för att vara riktig litteratur liksom. Och jag tror helt enkelt att det var så när jag går tillbaka i Lyckliga dagar, min första roman, så ser jag alla de här rösterna som jag försökte gå in i för att slippa vara mig själv när jag skrev typ. Och jag ser, ja, men där är Adam som är en vän till mig och där är Gabriel. Alltså jag ser mina vänners liksom poetik nästan i den romanen. Men sen så tror jag typ efter då misslyckandet med den och att jag blev både så förälskad och att jag kände att jag hade en sån egodöd med att bli refuserad, så fanns det liksom bara jag kvar på något sätt. Alltså, och det var så jag kunde börja skriva som med den rösten som jag egentligen hade innan jag kom in på skrivarskolan eller innan, men som jag alltid skäms över, alltså fortfarande, och äcklas av och alltså, men nu försöker jag mer stå ut med att vara i det äcklet liksom, eller stå ut med skammen alltså, och tänka att det finns någonting i skammen som kan ja, men vara sant, eller, och framförallt har jag märkt att det är någonting i skammen som hugger tag i andra, så det är också som ett, det är också en väg till möten med andra på något sätt. Min debut heter Tripprapporter. Och det är svårt att, det var svårt att prata om den boken, för det är svårt för mig att säga vad den handlar om. Men det handlar om en ung kvinna som ligger och tänker tillbaka på sitt liv de senaste 2 åren. När hon har rest mellan Berlin, Barcelona, Bangkok då, och i Stockholm. Och så tar hon... Jag tyckte om, jag blev så upptagen av Tripprapporten som form, typ, både för att jag så älskar Walter Benjamin till exempel. Och också för att jag läste mycket Tripprapporter på typ Flashback, som är ett sånt forum i Sverige där man pratar mycket om droger och sådär. Och att det finns någonting i Tripprapporten som är så motsägelsefullt, för trippen handlar så mycket om att förlora sig och försvinna, och rapporten är, alltså rapporten är motsatsen till trippen liksom. Och det var någonting i den skärningen av de, hur de två formerna liksom samverkade som jag var jätteintresserad av, och jobbade under en rubrik som heter Tripprapporter i flera år, där jag gjorde mycket collage, textcollage men också bildcollage, alltså bara hemma och i min dator och sådär liksom. Så att den är liksom lite som ett collage kan man säga, romanen också. Det handlar väl om att känna sig dålig men ändå tycka att man är bäst typ. Alltså att vara dålig fast man är bäst. Det handlar det om. Alltså mindre värd kombinerat med stort ego. Ja, exakt. Eller typ mer vad som är så här, för jag hade också läst jättemycket Duras typ. Och det finns någonting i Duras kvinnliga romanfigurer som är så storslaget fast de är så patetiska typ. I en roman av Duras som heter Halv elva en sommarkväll, så Maria i den romanen dricker så mycket hela tiden. Och så säger hon, är alkoholist, och så säger hennes man, du måste sluta dricka liksom. Och hon, så bara får hon, jag kommer aldrig sluta dricka. Och så bara dricker hon, jag kommer aldrig sluta dricka. Och för mig var det någonting i just då missbruket som var som en sån motståndshandling typ. Och jag var också väldigt mycket inne på arbetskritik och också någon sån, ja, något feministiskt projekt liksom, som handlade om att gå under. Alltså, så det är som att den här personen är helt upptagen av att gå under. Men det är liksom hennes konst kan man säga, den boken. Alltså som ett motstånd mot världen typ. Det var inte så bra pitch. Det var det är liksom, det är bara att hon är i det hela romanen, hon ligger ner. Alltså det var därför också nu när jag skrev min senaste roman så var jag så, någon ska ut och gå. Alltså hon ska gå så jävla mycket, för att min första roman, hon bara låg ner. Jag bara fick panik till sist. Allting har sitt pris. Också flimrande sol i träden och skogen bakom, ifall det är till skönheten man vill. Men jag var aldrig en av dem utan hjärta med blod på händerna. Jag var för skör, för van vid smärtan. Därför krävde jag inte heller skönheten. Bara lite sällskap, älskling. Därför sa jag, du älskar inte mig.
när jag menade, jag älskar dig inte. Därför stod jag ut med att vara rädd när jag hörde honom komma in genom dörren, irriterad, för att jag gav rädslan ett annat namn. Min senaste roman, Dagarna, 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 handlar om en kvinna som heter Bibb som precis ska fylla 39. Och hon är en gammal bloggare, fast ingen är ju bloggare längre. Och hon har haft ett program på MTV, fast MTV finns ju inte längre. Och hon bor i Stockholm och lever tillsammans med sin pojkvän Baby. Och sen så när den här romanen börjar då, så börjar det med att Baby lämnar henne. Och i bostadsmarknaden i Stockholm är helt omöjlig. Alltså det går typ inte. Och det går inte att få hyreskontrakt i Stockholm. Eller man måste stå i kö i typ 10 år. Och bostadspriserna i Stockholm är också helt sinnessjuka. Så att det finns liksom en svart marknad i Stockholm där man handlar hyreskontrakt. Så då säger Baby till henne, du kan få köpa hyreskontraktet för 100 000 kronor. Men Bibs liksom jobbar inte, men hon säger, ja men det är klart att jag löser det. Och sen så är det en vecka då när hon ska lösa de här pengarna. Fast också mycket bara att man är med Bibs när hon finns typ. Alltså jag tror att anledningen till att jag ens skrev om en influencer, för att jag uppfattar att det också är så i Sverige att alltså samtiden får nästan inte blöda in i litteraturen på något sätt, och framförallt inte influencerkulturen eller marknaden. Eller. Men det var efter, jag tror av många olika anledningar, en var att efter att jag hade kommit med tripprapporter så fick den ganska mycket uppmärksamhet. Och jag kände att det fanns en sån jävla äcklig vilja att konsumera mig, att det var typ så, jag blev intervjuad i någon tidning och de var så it girl. Och då var det så, alla vet att är man en it-girl så är man inte det nästa år, typ. Och jag tänkte, vad det är ju ett konstigt sätt att förhålla sig till en författare på, eftersom romanen, till skillnad från nästan alla andra, alltså det är ju så, det är en sån evig artefakt, liksom. Så jag äcklades av det samtidigt som jag kände mig så dragen till det, för att man har varit så ensam så länge med sin text, och så kommer man ut i världen och så, alltså du vet, det uppstod massa konstiga känslor i mig kring det typ som jag ville undersöka, tror jag också, det att låta sig konsumera och vad händer med en om man inte håller emot världens längtan att konsumera en, liksom. Inte läsa en utan verkligen konsumera en. Som jag tänker också typ, alltså särskilt med författare och kvinnliga författare idag, med typ Sally Rooney, eller så, att det finns verkligen en sån, alltså mer och mer typ en industri kring författare som jag också är en del av, liksom. Och sen så tänkte jag också att jag ville skriva en litterär roman på ett, som utspelar sig i en värld som var nästan antilitteratur och antilitterär typ. För att jag bara kände mig intresserad av, alltså igen som med tripprapporterna, I guess, alltså bara vad de två formerna gör med varandra och för varandra, liksom. Om jag kunde se något bortom Slipgatan, en förbannad lägenhet i närheten av en bro som ledde över vattnet till en lottovinst så omöjlig att den var oduglig. Men jag kunde inte det. Det fanns skiten, eller att vara Bibs, ensam, igen. Jag visste väl också att min kärlek var sjuklig. Så vem, om inte han, som också visste allt om att förstöra? Jag hade ryckt handen ur Marites grepp och vält tekoppen, så att det bruna vattnet rann över kortet på bordet. Alltså tripprapport utspelar sig inte alls i någon sån influensermiljö eller sådär. Medan dagarna, dagarna, dagarna gör det. Och jag tror att för det första så känns det som att jag är besatt av kändisar. Jag är besatt av influencers. Jag har många bekanta som på olika sätt har så här kommersialiserat sig själva och liksom är sina egna brands. Så jag är jätteintresserad av den världen. Jag är också jätteintresserad av typ så, den prekära arbetsmarknaden och den prekära arbetssituationen och typ hur den, vad den gör med oss, alltså inte politiskt bara utan mer så andligt typ, eller vad det gör med, vad den prekära arbetsmarknaden gör med sanningsbegreppet då, som Bibs också håller på mycket om, eller typ att Bibs liksom inte tror på någonting, alltså hon har ingen politisk övertygelse, hon förstår inte världen hon lever i som ett klassamhälle ens, hon är inte religiös. Och det tänker jag också hänger ihop med tripprapporter på ett sätt.
att det också i tripprapporter finns, fast där är det mer som att det är liksom förlustelsen eller att förlora sig liksom för att slippa den tvekan och ensamheten som existensen är på något sätt. Och det är så jag tänker att de relaterar typ. Och då tänker jag att vara liksom en 39-årig gammal bloggare, det är ju verkligen, får man ens vara kvinna när man är 39? Det är bara redan platsen är ensam liksom. Och att då inte tro på något eller liksom ha en övertygelse är ju verkligen ensamt liksom. Jag tror att jag är ganska så strikt med influencerbegreppet liksom. För mig är det liksom att man säljer, alltså att man helt enkelt är säljare typ. Men det finns ju någonting som är verkligen varumärkesbyggande i båda rollerna liksom. Och det känner jag verkligen, jag tycker det är roligt också. Alltså, på ett sätt så är det också ett försvar mot, alltså det varumärkesbyggandet som ingår i författarrollen, mer och mer tänker jag, är också som ett skydd. Alltså, mot att vara ett varumärke, eller förstår du vad jag menar, att det verkligen blir som ett skydd. Men jag är mycket på Instagram och sådär, jag har mycket kontakt med mina läsare liksom. Och det är ju, jag tror också att den här romanen kommer ur det, för att jag kände att tripprapporter fick en jättetrogen alltså läsarskara som typ någon tatuerade in, typ så ett citat ur boken. Någon kvinna gjorde en jättevacker brodyr med så. Och så till sist kände jag att typ, jag var helt för nära dem. Typ. Jag var tvungen att bara göra mig av med dem. För att det var också som att jag skulle vara då Tone Schunnesson. Och så var jag så, men jag vet, alltså, jag är inte det. Typ. Så jag tänkte också, jag ska också skriva en roman som alla de kommer hata. Typ. Jag hade ryckt handen ur Marites grepp och vält tekoppen så att det bruna vattnet rann ut över korten på bordet. Hon rörde inte en min. I köksfönstret hängde en drömfångare och nu såg hela scenen för vårt umgänge barnslig ut. Som om Marite inte hade kontakt med andra sidan. Hon visste ingenting om mig. Inte ett av de 100 kort hon lagt hade haft rätt. Alltså jag har en jättestark längtan efter att få vara med typ. Alltså jag skriver för Aftonbladet i Sverige också. Jag älskar att vara med i typ ett offentligt samtal. Jag tycker det är typ ett privilegium att få vara med och resonera om svåra ting liksom. Och jag tror att det finns någonting i mitt skrivande som verkligen är så djupt längtan efter att kommunicera typ och efter att möta någon och typ få ett svar liksom. Och det är därför också jag gillar sociala medier och alltså att jag verkligen tänker att alltså jag tänker jättemycket på att skriva är att försöka nå någon och bli nådd på något sätt. Och då är det en naturlig del av det att put yourself out there typ. Och det är också roligt liksom. Och jag tycker också att det finns någonting i författarrollen som är lite performativt liksom. Som också är roligt. Jag har typ alltid varit, när jag bodde i Paris så var jag så äkta club kid som vi planerade hela veckan vad vi skulle ha på oss typ och hade alltid vet, olika teman och jag umgicks med jättemånga drag queens och så det fanns liksom verkligen någonting i personan som jag tyckte var jättebefriande typ och jätte sant också alltså fast det är påhittat liksom och som verkligen kommer från en sån klubbkultur som jag tror typ att jag har tagit med mig det in jättemycket i alltså för jag tänker också alltså min alltså också typ jag har gjort det här omslaget har jag gjort själv liksom och alltså inte, jag har inte ritat bilden men jag har hittat bilden och typsnitt och mitt författarporträtt och förra romanen var likadan jag gjorde omslag alltså att det är som en sån helhetsverksamhet typ som också är ett performance eller hur man ska säga alltså fast det låter för pretentiöst det är inte men det är liksom det är också en lek alltså nu leker vi författare eller nu alltså ja fyller du har bygget dig selv som alltså det är det der ligger i hvert fall i sin drag queen tankegang ja men exakt man dragger sig själv det är exakt det man gör att det är liksom helt överdrivet alltså inte för att jag någonsin känner att jag inte är mig själv det är inte det jag menar men det finns också någonting i sociala medier som är jätteperformativt ju alltså
Ja, som intresserar mig. Och jag menar, typ när min debut kom, nu gjorde mitt förlag t-shirt och sånt, men då gjorde vi, jag och min kompis som också är så gammal club kid, och vi liksom tryckte upp våra egna t-shirts som det så Tone Forever på, och vi gjorde sådana gubbelängder där vi tagit bilder på mig där jag stod framför en green screen, fast det var då att jag stod i öknen och pratade i telefon, och så var det så här citat ur boken, och typ alla som köpte en bok fick en plansch på mig där jag hade på mig någon sån Courtney Love typ, också för att jag tror också att det var så igen typ deal with it mom, men en sån liten anti, alltså jag har också känt ofta när jag varit på typ författarskolan, eller att jag är ganska, jag vet inte att jag är mycket, men jag kanske känner att jag skiljer mig ibland, eller mitt temperament skiljer sig, eller, och att vi då helt enkelt bara har played, alltså istället för att känna fan, jag är så jävla pinsamt, typ, så bara spelar man upp det typ. Och att det är också någonting kul att leka med så kommersialiseringen av litteraturen typ, för att det är så förbjudet, det är så jävla ofint, det är så fult typ. Jag ville verkligen att dagarna skulle se ut som kiosklitteratur liksom, på omslaget. För att det finns också en dröm om glamouren i det. Typ. Och jag tror det är också en likhet mellan både Bibs och karaktär med förra bok och någonting som jag själv har, som är en dröm om glamouren. Alltså som är när jag satt i biblioteket och var 11 år gammal och inte hade några vänner och bara tänkte att det finns ett större liv. Typ. Livet är ju som kasinot. Alltså det var ju ingenting. Men det man har är liksom det man har lärt sig från en massa drag queens, och det är typ att det kan vara, livet kan vara att vara författare en kväll typ, eller livet kan vara glamoröst en eftermiddag typ i det här rummet, eller, och så leker man den leken och sen så åker man hem och typ hatar sig själv och typ skriver sin bok och typ äcklas och har ångest liksom, men sen så, men nästa lördag då kommer jag vara författare igen, eller då kommer jag, ja. The fantasy.